Jag jobbar på dagarna, tränar, gör vi morgongympa. Sen har vi fika, sen går vi på morgonmöte och sen gör vi andra saker, måla och sjunga och... Jag lyssnar på Melissa Horn. För att, alltså texterna, de berättar ju vad hon har gjort. Ingenting till mig, ser allting ändå, men säg ingenting till mig. En kärlekslåt, sorgsen låt. Ja, alltså det känns perfekt bra.